Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Precis när jag hade spelat in och lagt upp Skin Cities adventskalender som nu finns på kanalen, så kom också NYX adventskalender. Och det här är en av de estetiskt finaste adventskalenderna i år. Jag var väldigt nöjd med NYX kalender förra året och jag tror att jag kommer vara det även i år. Den här kostar ungefär 1000 kronor. Det finns som reklamlänk, så om ni är sugna på att köpa den här eller någon av mina andra kalendrar, så använd gärna reklamlänken nere i min beskrivning, så att jag kan köpa fler kalendrar till er, även om jag tycker att vi har öppnat tillräckligt många år kanske. Vi har öppnat cirka 30 stycken på kanalen och jag tävlar även ut bland annat 2 stycken stora bodyshop-kalendrar, en vegansk revolution, en tävlar ut hela innehållet i Bioterms, det kommer mer hela tiden. Så, idag ska vi alltså öppna NYX, det kommer i en liten låda, jag har redan hittat nummer 1 och jag tänker helt enkelt att vi ska öppna den här. Glöm inte bort att prenumerera om du vill se fler adventskalendrar, men nu tjatar vi inte mer. Jag kommer behöva mitt lilla pincettverktyg idag. Lucka nummer 1 är här och jag tänker att vi kör igång. 24 luckor med NYX Cosmetics, nej, NYX Professional Makeup. I första luckan så är det en full size läppstift och det är, nu ska vi se, NYX Professional Makeup Suede Matte Lipstick. Och de här är allihopa plomberade, men jag kommer att öppna lite för att vi ska se lite färger och så. Så även om det skulle vara så att jag ger bort några som inte längre har sån här plombering på sig, så har jag alltså inte använt dem. Oh, den här vill jag nog locka kvar. Kolla vilken härlig matt lila. Shit, vad nice. Den där måste vi göra en look med snart. Så först är jag alltså ett full size lipstick och det här är Suede Matte Lipstick. Ooh. Det var alltså lucka nummer 1. Här är lucka nummer 2. Och i lucka nummer 2 är det ett glitter. Och det här glittret är i Malice och det är deras NYX Foil Play Cream Pigment, var det till och med, det var inget glitter. Då har jag det inte, jag tänkte säga det här har jag nog, för att jag har väldigt väldigt många utav NYX glitter, men inte det här. Det här är alltså ett pigment i färgen Malice. Och det är ett mörkt, nästan gunmetal typ, med väldigt mycket skimmer i. Exciting! Känns spontant som att de har ändrat formatet på sin kalender. Innan har det varit bara limited edition produkter typ. Så det känns ju kul. Det var 1 och 2. Här är nummer 3. Nu ska vi se här. Åh, det är en lång lucka, ser jag nu. Lucka nummer 3, jag vet inte hur mycket ni ser, men lucka nummer 3 är en läpppenna. Och det här är NYX Professional Makeup Suede Matte Lip Liner i färgen Shut the Fuck Up. STFU, love it. Och den här ser ut att matcha läppstiftet fett bra. Så himla roligt, lila är så snyggt, speciellt nu på hösten. Älskar läpppennorna från NYX, de är en av de bästa på marknaden. 3, 4 har vi här. Då ska vi se, so far very good. 4 stycken fullsize produkter. Det här är NYX Candy Slick Glowy Lip Color och det här är en röd, jag kanske redan har den här. Jag har i alla fall några av de andra i den här och det här är en fantastisk formula. Det är som ett liquid lipstick i konsistens och allting, men det är glansigt. Så det är typ som en hybrid mellan liquid lipstick och lipgloss. Och det är så bekvämt, de är sköna på läpparna, de sitter länge för att vara glansiga. Jag gillar verkligen de här, de släppte dem tidigare i år om inte jag missminner mig, eller kanske förra julen. Men fantastiskt fin, och det här är i färgen Jawbreaker. Jag ska kolla så att jag inte har den, har jag den så kommer den att gå till någon av er. Annars så får vi se, nu ska vi se här då. Nu är det lucka nummer 5, den är här, är det också en stor lucka. Ska vi se här. I den här så är det en pensel, nej, jo, NYX Professional Makeup, en pensel och det är nummer 17. Jag har inga penslar från NYX tror jag, i alla fall inte sedan de gjorde, oh, det är en blending brush, oh, I'm excited. Okej, det här måste jag bara, jag måste bara se hur den känns. Det är en, oh yes, det här är en stor fluffig pensel. Den känns fantastisk på alla sätt och vis. Okej, exciting. Det var det bästa hittills. Alltså jag älskar ju penslar. NYX har tydligen väldigt, väldigt bra penslar, men jag har inte testat så himla mycket från NYX på senaste som sagt. Så att jag känner mig excited. Jag la dock ut bara i förrgår eller så en video där jag testade lite nyheter från NYX. Och det var väldigt bra grejer. Väldigt taggad. Titta på den hörni. Lucka nummer 6. Då ska vi se.
en till full size. Är det bara full size i den här? Kanske. Nu ska vi se här. I den här så är det deras Filler Instinct Plumping Lip Polish. Och ser ni färgen? Det är typ en peach färg, alltså aprikos typ kanske, med guldglitter i. Ser helt fenomenal ut. Kommer 100% att testa. Så än så länge har vi öppnat 6 luckor. Alla 6 har varit full size. Alltså, wow. På nästa så är det nummer 7. I'm excited. Woo! Där i är det en ögonskugga. Och den är en singel ögonskugga i en roströd färg som heter Heat. Jag vet inte om ni ser, den är skimrig. Ser helt magisk ut. Gillar verkligen NYX ögonskuggor också. Det som NYX gör allra bäst tycker jag är foundation, ögonskuggor och läppstift. Alltså själva läppstiften. De är helt fantastiska. Det är min personliga preferens. Nu ska vi leta efter nummer 8. Alltså ganska roligt sätt ändå hur de har utformat den här. Om man då bara hittar lite där. Här nere är 8. Det är också en lång lucka. Väldigt enkel att öppna. Jag hade nog klarat det här med klorna faktiskt. En läpppenna tror jag. Det här är en läpppenna som jag har. Det här är en NYX Retractable Lip Liner i färgen Nude Daphne. Och den här är så himla fin. Jag har använt den här i flera Instagram tutorials tidigare. Jag vet som sagt redan att jag har den här. Jag har faktiskt nästan gjort slut på min sån här. Så jag kanske faktiskt borde ha den kvar. Men jag tror att den får gå till någon annan för att jag har så mycket smink. Sjukt kul. Läpppennorna gör dem också extremt bra. Speciellt för prislappen. De här som är i trä är mina favoriter. Men wow. I'm excited. NYX har ju väldigt, väldigt mycket läppprodukter. Så jag förstår att det är mycket olika. Lucka nummer 9. Den är där. 10 var där sen. Då ska vi se. Lucka nummer 9 i NYX är ytterligare en läppprodukt. Och det är deras Slip Tease Lip Lacquer Full Color. I färgen Strawberry Whip. Som är typ en mauve slash lila. Väldigt, väldigt fin. Jag har inte testat de här Slip Tease Lip Lacquer. Men det var någon som använde de här. Jag undrar om det var Linda Hallberg kanske. Som använde de här för inte så länge sedan. Och de såg jättefina ut. Slip Tease i alla fall. Sjukt kul. Än så länge har vi inte fått samma läppprodukt. Utan de har ju tagit sina olika. Och det tycker jag är kul. För tidigare år har NYX varit lite så här: 4 stycken sådana. 4 stycken sådana. 3 sådana. Inte så mycket variation. Men hittills sjukt mycket variation. Jag hoppas på någon pensel till verkligen. 10 har vi här då. I lucka nummer 10 så är det en penna och slag. Och det här är Metallic Eyeliner. Det visste jag inte heller att de hade i färgen Gunmetal. Som är alltså en grå, silvrig, mörk Gunmetal färg som är en eyeliner. Och vad jag minns så tycker jag helt okej bra om eyeliners. Alltså jag älskar ju eyeliners. Jag använder det väldigt, väldigt mycket. Mina favoriter är ju de här ifrån Linda Hallberg Cosmetics. Även de metalliska. Så kanske kan de här... Vad ska man säga, vi kanske ska göra en dyrt versus billig på dem. För att jag tror inte att de här är speciellt dyra från NYX. Metallic Eyeliner, excited! Det var nummer 10. Då ska vi söka nummer 11, den är här. På sidan, då ska vi se här vart själva flörpen är. Där var han. Do en lip product. Fortfarande ingen av samma. Även om det är mycket läppprodukter. Men som sagt, NYX har mycket läppprodukter. Det här är NYX Liquid Suede Metallic Matte i färgen Biker Babe. Och ursäkta. Helvete, vad söt. Den här, hörni, ska jag rocka imorgon. Jag bara vet det nu. Jag hade en look i tanken för att jag ska jobba imorgon. Och I'm use that. 12. Håll utkik på min... Instagram så kommer det säkert en liten mini tutorial. Eller kanske en testa nytt smink här på kanalen. Lucka nummer 12 är här borta. Och där i är det en, vad är det för någonting? This is everything lip loving balm. Det här är ett färgat balm tror jag. Lip balm. Ser nice ut. Jag älskar lip balms. Det går alltid åt så här års. Spännande. 13. 13 har jag här. Väldigt enkel att öppna faktiskt. Jag trodde att jag skulle ha mer problem. Oh, en highlighter. Duo Chromatic Illuminating Powder i Snow Rose. Den här tar vi upp. Kommer 100. Ni vet vad jag känner om highlighters. De har jag svårt att ge bort. Okej. Väldigt, väldigt ljus. Skiftar i rosa och grönt kanske.
Ska vi testa? Okej. Holy mother. Oh. Den är så silky smooth. Jag vet inte om ni ser. Riktigt mycket sheen. Den har en shift från typ champagne till rosa till nästan grönt. Fruktansvärt vacker highlighter. Som ni förstår, amma kitte. Fjortan! Gud, det här är bra lyx. Mycket, mycket bra. Alltså mycket bra. 14. Då är vi alltså 10 kvar ungefär. Här i är det en NYX Faux Blacks Inner Eyeliner i Obsidian. Så det är en mörklila som då är tanken att man ska ha i ögat, antar jag. Spännande, heller aldrig sett. NYX släpper så himla mycket saker ibland. Att, alltså de har så stort liksom sortiment. Att du kan hitta allting som du behöver i NYX sortiment. Och den här har jag heller aldrig sett innan, Faux Blacks. Ja, det blir ju inte så mycket att ge bort den här kalendern, hörni. It's okay, we like it. Glöm inte bort att om ni blir sugna på att handla den här, använd min reklamlänk så att jag inte går fruktansvärt mycket back. Jag går redan, jag är många tusen lappar back hittills på adventskalendrar. Så kan ni hjälpa mig att sluta vara där så blir jag glad. Nästa lucka är lucka nummer 15 och det är NYX Professional Makeup Soft Matte Metallic Lip Cream i färgen Copenhagen. Jag har Copenhagen i deras vanliga soft matte lip creams men inte i metallic formulan. Spännande! 15, 16 ska vi ha nu. Där är 16, det är en lång en. Kom igen, en borste. Ja, en borste. Eller? Jo, jag tror att det är en borste. Den kommer i samma förpackning. En, oh! Då kommer jag obviously också att behålla. Ska vi se här. Okej! Det här är alltså en rak pensel som jag alltid använder. Gud vad bra den kändes i handen. Alltså lagom tjock, lite tyngd i, men som jag använder för att smudga typ under fransarna och sånt. I like it. Två väldigt bra penslar som alla skulle kunna använda om man då använder ögonskugga. 17 har vi här bredvid. Hoppas vi får någon typ av ögonskugga. Här är ett, oj, ett lip kit tror jag. Det visste jag inte heller att de hade. Oj, den här luckan var lite svår. Jag blev ivrig tror jag. Det här är 2-in-1 Lippy Line and Load. Kolla. Det är som en, oj, hela friden. Alltså ser ni på framsidan, då är det liksom linea de läpparna och sen fyller i dem. Line and Load. Den här måste vi testa. Sjukt fin färg också. Ride or die. I love it. Spännande. Wow. 17 var det. 18 har vi här. Kom igen, en ögonskugga. Kom igen. This is everything lip scrub. Oh yes. Vi behöver alla lip scrubs nu när det är höst alltså. Det kan inte bara vara jag som blir torr om läpparna. Åh gud, den här luktar gott. Oh, lip scrub. Och så fick vi lipbalmet innan. Oj, som jag nu slängde på marken nästan, men jag hann att ta den. Så spännande. Och det är verkligen någonting som vi alla behöver. 19 har jag här. Och i den så är det en liquid highlighter kanske. Away We Glow Liquid Highlighter i Gold Rush. Jättefin, djup, bronsig. Alldeles för mörk för mig tyvärr, men fruktansvärt fin. Så den får gå till någon av er, men jättekul att få. 20 hade vi här över, då är det alltså 4 luckor kvar om inte jag missminner mig. Och där i är det, nu ska vi se, NYX Cosmetics Metals Lip Cream, alltså i Metropolitan Night. Alltså, jävla vad fin. Fruktansvärt fin hörni. 20 var det, wow. 22 var där, 21 var här. Ska vi se. En mascara! Och den här vet jag att folk älskar. Det här är NYX Professional Makeups Worth the Hype Volumizing och Lengthening Mascara. Jag har testat ett exempel av den här och tyckte väldigt, väldigt bra om den. Men jag har ju nästan alltid lösögonfransar, så mascara är lite onödigt för just mig. Men jag vet att det är många som skulle uppskatta få en mascara i sin kalender. Och det är en populär mascara, den är svart, den är nice och den är i full size. Vilket jag tror att många skulle tycka om. 22 har vi här.
precis bredvid. Nu ska vi se. Glitter Goals, en sån här har jag. Den här färgen har jag nog också. Det här är Shimmy. Det här är glittriga liquid lipstick. Jag har några, jag har inte använt dem så mycket. Jag vet inte riktigt när jag ska använda dem. Jag älskar glitter. Älskar glitter. Men det är glitter, där går typ min gräns. Att glitter har jag inte så ofta. Om jag inte ska göra någonting speciellt eller filma någonting för eller så. Men jag har haft lite svårt att hitta en användning för dem. Men jag vet att det är många som tycker om dem. Och den här ser jättefin ut. Jättebra färgval av dem. Den är typ peach med guldiga. Och ni ser färgskalan på toppen liksom. Så absolut ett kul alternativ. Det är bara att jag har haft lite svårt att använda dem. 23. Det är pigment igen tror jag. Nej, ett glitter var den här gången. Och den här gången så är det glitter och det är i färgen 08. Jag ska se om jag har ett namn också. Brons. Det här har jag definitivt. Så det här kommer jag att ge bort. Men jättefint. Alltså NYX har en av mina absoluta favoritglitter. Det är ganska finmalt glitter. Så det är lätt att applicera, lätt att få hålla hela natten. Super fint verkligen. Och en väldigt, väldigt bra färg har de valt. Så, sist men absolut inte minst kan jag tänka mig, så är det nummer 24 som jag nu ska hitta då. Eller? Där var 24. Så stupid. Okej, i sista luckan så är det en lip lingerie och det är i färgen French Made. Jag har några såna här, men de börjar bli gamla, så nästa rensarvideo så ska jag definitivt rensa ut några. Men den här var jättefin verkligen. Lite mer nude än de andra, men fortfarande lite mörk. Var det alla luckor eller? Glömde vi någon? Ska jag bända upp den och se om vi glömde någon? Vi ska se då, om jag kan göra det. Och under tiden så kan vi köra lite outro. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Jag tyckte att det här var en sjukt bra kalender. Om man vill, nu ska vi se här. Om man vill testa mycket från NYX. Oh, det var en kartong i kartongen. Så är det här ett jättebra alternativ att testa tycker jag. Tomt och tomt. Och tomt och tomt. Vi fick med alla. Nej men jag tycker att det här är en jättebra kalender om man vill testa mycket lite lättprodukter. NYX har väldigt mycket olika varianter. Det är samtidigt lite pennor, lite penslar, de är jag löjligt taggad på. Jag tycker att det här är en jättebra kalender för 1000 kronor. Jättebra i present, jättebra överlag. Så ja, helt fantastiskt. Det finns en reklamlänk här nere om ni vill köpa den. Jag vet att den har varit ute ett tag, men här har ni i alla fall videon. Tack så jättemycket, ha en jättebra dag och sen syns vi igen i min nästa video. Hej då!